Hej allesammans och välkomna till ytterligare en adventskalenderöppning här på min kanal. Idag är det den största hittills, den är så stor att den inte ens får plats i bild. Det är ytterligare en rad med kartong här. Och ja, alltså den är enormous. Den här är ifrån Makeup Revolution, eller som de numera heter, Revolution. Och den här har jag köpt på superdrug.com. Det är typ en superstor kedja i Storbritannien som skickar till Sverige. Den här kostade väldigt mycket pengar, 1300 kronor I believe, mycket pengar. Men det är 25 stycken full size produkter, alltså fulla olika paletter etc. Den här brukar vara sjuk. Förra året fick inte jag tag i någon, utan jag öppnade den här storleken, som också kommer att komma upp på kanalen. Om den inte är uppe nu så kommer den upp om några minuter. Jag kommer öppna den direkt efter den här. Skillnaden i den här videon så är det faktiskt så att ni kommer få chansen att vinna en sån här. Det enda ni behöver göra för att vinna storleken då, som kostar 50 pund, är att följa mig på Instagram och kommentera en kommentar på denna video och den här videon. Det är alltså båda Revolution-videorna, och i den här videon behöver ni också följa mig på Instagram för att vinna. Det är en helt vegansk kalender, den pratar jag om i den videon, som givetvis kommer finnas uppe på kanalen. Vad ska jag ställa den här då? Så, ni kan också just nu vinna en The Body Shop, den stora, på min kanal. Då får ni titta på de videorna för att veta hur ni kan vinna det. Men det här är alltså enda sättet att kunna vinna den 50-punds kalendern, är alltså att kommentera på den här videon och nästa, samt följa mig på Instagram. Nu ska vi inte prata mer, det var ett lång intro. 25 luckor, vi kör igång Makeup Revolutions största kalender. Första, alla kartonger ser ut så här. Det här är den som ni inte ser då, det är liksom toppet på trädet här då. Kartong nummer ett börjar vi med. I'm so excited, okej. Tom kartong, jag har lagt den, jag ska ställa fram det. Jag har ställt en kartong här bredvid den här gången, så jag kan slänga allt, alla kartonger i. Vad är det första, vad är det första, vad är det första? Kom igen. Det första är liquid highlighter i liquid rose gold. Oh wow, vad fin. Holy smokes. Jag kommer inte öppna några produkter i den här videon, för att jag kan inte behålla allting från alla adventskalendern, och då vill jag inte bryta saker som jag kanske får i bättre färger och sådär. Och så måste jag dubbelkolla så att jag inte har grejerna, för att jag har väldigt mycket från Revolution. Men det här är alltså liquid highlighter, full size. Alla produkter är full size, så det behöver jag inte nämna. I färgen rose gold, riktigt, riktigt fin. Det här är också bra, de står i ordning, jag behöver inte leta dem. Alla kartonger ser som sagt ut så här. Nummer två, alltså jag är löjligt taggad på den här. Nu ska vi se. Vad är det här? Det här är en palett, det ser jag, det känner jag. Det här är, det här är Revolutions Ultra Contour Kit, Lightning Contour i färgen 2. Det här är alltså, jag vill som sagt inte bryta allting, men det är en puder uppljusande matt, en bronzer-ish för mig då, och en kräm highlighter. Excited! Alltså jag gillar ju Revolutions ansiktsprodukter, alltså bronzers, rouge, highlighter, väldigt, väldigt mycket. Så jag hoppas att det är mycket sånt i den. Den här känns tung. Nummer tre, alltså det här tror jag är, jag tror att den här kalendern bara har smink i sig. Jag tror det. Jag har inte sett någon video på den här, utan jag har bara sett tidigare år, eftersom jag då inte har fått tag i den. Okej. Nästa är Ultra Base Corrector Palette. Så här ser den ut på utsidan. Så här ser den ut på baksidan. Det är alltså en color correcting palett. Tror inte att jag kommer behålla, men jag ska visa den ändå. Ooh, titta. Det är alltså en massa color correctors, för jag har mycket sånt. Så det blir nog en sån där som jag kommer att ge bort. Spännande, vad ska jag ställa alla de här grejerna? Kanske skulle ha gjort lite, nu river jag ner lite saker, ni vet, som man gör. För att man måste det. Jag har ju precis sminkat mig då. Den här lilla looken. Nu är det kartong nummer fyra. Nu ska vi se, om ni bara visste hur mycket återvinning jag har i mitt hem just nu. Det här är Skin Kiss i färgen Ice Kiss. Den här har jag faktiskt, det är en highlighter. En stor sådan, det här ska vara lite som en dupe tror jag på Jeffree Star Cosmetics stora highlighters. Och de här är superfina tycker jag. Jag kanske inte har Ice Kiss, det känns som att jag har en peach i sån här. Men kul, nonetheless. I like it. Nummer fem. Det här är ju kul att det bara är fullsize produkter. Speciellt om man typ känner att man har en ganska liten kollektion och vill ha en större. Den här har jag också faktiskt. Den här tror jag att jag fick i den mindre kalendern förra året. Det här är Blush Palette i färgen Blush Goddess. Fast det kanske inte är den här färgen jag har. Kanske.
jag vet inte, super super fin. Revolution gör några av mina absoluta favoritblush. Så det är bara kul att få tycker jag. Än så länge har vi alltså fått 3 paletter, 2 highlighters. I am excited. Glöm inte bort att jag har massa andra adventskalendringsöppningar på min kanal. Glöm inte bort att prenumerera när ni ändå är här. Det kommer ännu fler. What is this? Oh, det är ett Retro Lux Matte Lip Kit. Det här måste ju vara... Oh, det är en röd nyans. Okej, den här ska jag ha kvar. Kolla. Och så en matchande läpppenna till. Läpppennan från Revolution är också sjukt bra. Jag har några av de här läppkitten sen tidigare, men inte i rött. Så det blir kul. Regal heter färgen, eller regal, oklart. Väldigt oklart faktiskt. Fett fint, kul tycker jag. Så vi, jag tycker att det här börjar riktigt bra. 7, den här är lättare, väldigt lätt. Teardrop silikon sponge. Den här kommer jag 100% inte ha kvar. Det här är ju som en sån silly sponge. Jag har en sån här från när det kom, som jag brukar applicera ansiktsmask på. Det kanske jag gör med den här med om ingen vill ha den, men det var väl sådär kände jag. Men man kan inte gilla allting. Alltså det kommer man inte göra i någon kalender tror jag. Kartong nummer 8. Nu har jag redan fyllt min kartong här bredvid mig. 3 stycken små penslar. Gud vad söta. Det här är ingenting som jag kommer använda, men min 5-åriga systerdotter kommer älska dem här. Kolla vad glittriga de är. Super super fina. Jag använder aldrig såna här borstar med så här korta handtag. Jag rear inte med det. Utan det är inget fel på borstarna, det är bara att jag rear inte när det är så små handtag. 9. Nu ska vi se. Oh, en till liquid highlight. Oh my god, kolla den färgen. Det här är liquid mermaid scales. Kolla den färgen, jag hoppas att ni ser. Det här hade ju matchat goals till den här outfiten och de här ögonen. Jävlar vad fin. Jag älskar ju grön highlight. Jag vet att inte alla gör det, men jag gör det. Tråkigt dock, Revolution har ett väldigt väldigt stort liksom spektrum med grejer. Tråkigt att det är 2 liquid highlights. Är det en till så blir jag inte nöjd. Då blir jag upprörd. Nummer 10. Du har skönt att slippa leta efter luckorna. Så ska jag öppna den mindre efter det här. Då kommer jag bli skitsur på luckorna. Nu ska vi se. Vad har vi här? Ett läppstift i färgen Atomic. Atomic. Det är ett väldigt, väldigt lila läppstift. Kommer nog antagligen aldrig använda. Så det får nog åka till någon annan. Men det är okej. Man kan inte gilla allt. 11. 11, 11, 11. En till skin kiss i färgen peach kiss. Jag tror att det är den här jag har faktiskt. Den här kändes ju mycket mer bekant faktiskt. Superfin, jag tycker om formulan på de här. Så att det är inte helt dumt. Man har så stor range bara. Varför måste man ha 2 av samma produkt? Förstår ni vad jag menar? Alla de like dig. 12, en palett igen. Kom igen nu då, ögonskugga. I need me some eyeshadow. Iconic Pro. Nu ska vi se. Iconic Pro Eyeshadow Palette. Dual Ended Eyeshadow Brush Inside. Tvekmacka. Den är matt på framsidan istället för det här glansiga. Okej. Wow. Väldigt neutral. Inte riktigt min grej, men väldigt, väldigt fin. Spännande. Glöm inte bort att jag kanske gör en giveaway med alla grejer som jag får i adventskalendrar också. Lämna gärna en kommentar om ni skulle tycka att det var kul om ni fick lite av det sminket som jag inte vill ha kvar. Men som sagt, glöm inte bort att jag tävlar bort en kalender hörni. Jag tävlar ju också bort en kalender från Bodyshop då, om jag inte nämnde det i början, det gjorde jag kanske. Oh, den här har jag garanterat för den använde jag igår. Det här är Sunlight Mood Lights Gradient Highlighter. Jag använder det här som ett blush. Super super fint verkligen. Verkligen en av deras bästa blush varianter. Det här ska vara en dupp på Kevin och Kwans grej. Så, du vet, sak. Superfin. Superfin. I'm gonna love that. 14. Vad har vi här då? Ett lipkit till tror jag. Retro Lux Metallic lipkit är det här. Det har jag inget tror jag. Tror inte jag testat deras metallic grejer. Oh. I love that color. Det här hade passat bra till den här looken. Och så matchande läpparna då i. Mycket bra. Där har de i alla fall varierat sig lite att det inte var 2 matta läppkit. 15.
15 Gud, det är till Ultra Flat Contour. Vad det här jag menar med borstar, de kan ju slänga in några av sina vanliga borstar. Det här är Ultra Metals Ultra Flat Contour. Det är en ganska, den här hade nog varit riktigt nice med cream contour. Jag hoppas att jag får en cream contour så jag kan testa dem ihop kanske. Super nice. 16. Gud, det här går undan eller? Det här blir nog min snabbaste adventskalenderöppning någonsin. Och det är nog för att jag slipper leta efter luckorna. I like it. I like it a lot. Och så ska vi se nästa. Det här är också en palett. Ooh, Pro HD. Nu ska vi se. Pro HD Camouflage Conceal Palette i Light. Inte jättebra att ha complexion så här. Jag fattar att de får gå på någon typ av mellangärde. Men alltså, det är ju många som kommer vara alldeles för ljusa för det här. Eller alldeles för mörka för den delen. Den ser dock fett fin ut för mig. Den här har jag nog aldrig testat. Jag har testat colorkorrekterna, men inte de concealerna. Så där får jag se lite hur jag känner, hur mycket sånt jag har och hur mycket jag faktiskt kommer vilja testa. Men tråkigt med färgvalet, för att det där är ju verkligen ingenting som alla kommer kunna använda liksom. För att bygga nya berg. 17. Nu åkte någonting ner. Nu vet jag inte vad det var. Det var väl jag som hade lagt något i knä. Vad har vi här då? Det här är ett matte lip kit i Royal. Det här ser lite lila ut. Alltså jag har inte testat så mycket läppprodukter ifrån Revolution på senaste, så att... Ooh! Hittills har jag gillat alla tre liquid lipsticken vi har fått i färg alltså. Där är det ju också en läpppenna matchande då. Jag får som sagt lägga det här lite på en hög tror jag. Och ta beslutet senare vilka jag ska ha kvar. Nummer 18. Min hund verkar inte tycka om att jag sitter här och gapar. En till liquid highlight. I Liquid Luster Gold. Fett fin färg. Tror dock lite mörk för mig. Jag vet inte vad jag tycker om tre stycken liquid highlight. Oj då, nu la jag något på marken. Alltså det är väldigt mycket liquid highlight tycker jag. Om jag ska vara ärlig. Men superfina färger. Jag kanske får göra en liten... Oj då, nu la jag en på marken igen. Det var ju dumt. Nu blev Harley jättearg på mig. 19. Om ni vill ha lite mer internationellt. Det här är ett läppstift till. I en mer rosa nyans, typ Berry. Väldigt, väldigt fin. Den här var finare tycker jag än den andra lila. Det är ju den säsongen nu där det är dags att ha lite mörkare läpp. Så jag får väl vara okej med det då. Värdet på den här är oavsett helt sjukt. Sjukt bra. Sjukt bra. Värdemässigt kommer ni nog inte ha en annan bättre sminkkalender eller talat. Ska vi se, en palett till. Det här är en highlight palett. En sån här har jag, men kanske inte med de här färgerna. På utsidan ser det ut som andra färger än vad jag har. Jag ska öppna den försiktigt och kolla. Jo, den här har jag. Eller har jag i alla fall haft. Jag kanske inte har den här kvar. Superfin. Men jag vill inte swatcha för att jag kanske inte ska ha kvar allt. Ärligt talat så behöver jag inte fler highlighters. Och jag kanske bara sparar någon. Ifrån hela videon liksom. 21. En till palett. Fett mycket paletter. Ultra Contour. Woo! Det här tycker jag är en av Revolutions bästa. Alltså det bästa de har. De här paletterna alltså. Ultra Contour palette. It's really nice. It's really really nice. Det här kommer då passa min complexion utmärkt. Då ska vi se. Då ska vi se. Gud, nu börjar jag bärga med paletter. Det här var ganska sjukt. Nu är vi på de fyra sista kartongerna. 22. Oj då, ni skulle se mitt berg här runt mig. Nu får jag stapla lite. En till palett. Oh! Ultra Eye Contour Light and Shade. Undrar vad den här ska dupa. Obviously Kat Von D's Shade and Light Palette Eye. Nice. Kunde jag inte fått en färgglad palett. Eller glittrig i sådan. Nu får jag börja bygga skräpet där borta. För nu är det fan med fullt runt mig. En till palett. Och det är Neutrals versus Neutrals. Alltså Neutrals and Neutrals. Det hördes ingen skillnad på hur jag uttalade det. Överhuvudtaget. Amazing. Ska vi se. Även den här är matt här på uppen sidan. Åh, oh, wow.
superfin. Super, superfin verkligen. Den där ska jag ha kvar. Verkligen supertjusig. I love it. Den där älskar jag. Den får vara kvar. I min lilla collection. Nu är det två kvar. Något lite mindre. Flawless foils. De här har jag haft förut. Men jag tror inte att jag har dem kvar längre. För jag tror att de blev lite gamla liksom. Men de här är ju... Åh, oh, jävlar vilken fin färg. Typ orange koppar. Love it. I'm a kitty. Jag har för mig att jag gillade dem riktigt mycket. De åkte nog i någon rensning liksom. 25 är det dags för. Den sista i den här adventskalendern, hörni. Nu ska vi se. Det var mycket återvinning det blir. Där i är det en The Mascara Revolution. Lite tråkig eller antiklimaktisk på sista eller luckan eller kanske. Men det var hela kalendern. Gud, alltså det här är bara ett utav bergen som jag har byggt. Ja, jag har byggt ett stort berg här. Sjukt kul kalender tror jag. Har man inte super mycket smink och verkligen vill fylla på och ha massa roligt att leka med, då är det här ett jättebra alternativ. Speciellt om man vill ha smink eller man vill ge till ett syskon eller någon som har börjat hålla på med smink. Sjukt bra kalender. Supertaggad på att öppna nästa. Glöm inte bort att tävla om den lilla kalendern. Och då måste ni alltså kommentera på den här videon, på nästa video som är den lilla Revolution, och följa mig på Instagram. Men nu, tack så mycket för att du tittade, och så nu ska jag gå och spela in den andra. Hejdå!